Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag så ska jag ta revansch från mitt buggy train på Alevit. Och det kan ju faktiskt funka i och med att de har gjort om hela layouten. Hål 1 är nu där hål 10 var innan. Kolla vad snyggt det är. Ja. Det är ju jättesnyggt. Och börjar man på ett sånt hål med en sån fin T-pad så kan det ju bara gå bra. Det är alltså karvat med motorsåg. Sjukt snyggt. Det som är skillnaden också, förutom att de har bytt håll på banan kan man säga, är att jag fick en bladlus bakom örat. Yes. Men också att det finns short tee på några av de långa hålen. Mm. Och det är jättebra för dig och mig. Det är det. Ska vi ta dem då? Ja, det ska vi. Vi kastar ju 60 meter en bra dag. Okay. Så då är det ju bra att få testa spela banan med short tee. Ja, det är klart. Vi kan visa de nya short tee. Ja. Men är det de gamla kanske? Nej. Nej, det är nya. Ja, men då kör vi de nya då. Ja. Då kanske vi har en, det är inte rättvis revansch på min buggy train, men vi kör på shorty. Det kommer ju bli buggy train ändå, ja, för det håller vit fortfarande. Men vi kör igång på hål 1, så häng med. Jag startar med en foton på forehand. Hål 1 är par 3, 145 meter. OB, både höger och vänster sida. Och även bakom korgen. Så jag testar att lägga ut den lite åt vänster och hoppas att jag fadar in på fairway. Ja, jag kör ju min Essence här då. Får vi se om den går bra. Det är lite medvind. Den då. Det är jävligt kort. Och en lång putt. Oh, bra kast. Ja, där får vi hoppas att jag kan sätta den. Dåligt släpp. Helt hal hand. Bra. Par i alla fall. Nej. Nej. Måste bli en dubbelbogey då. Japp. Så, hål 2. Och vi kör ju short tee. Så då har vi 150 meter par 4. Till busken där fram. Man ska hamna till vänster om busken. Sen är det rätt upp. Ganska brant stigning upp i berget. Om de inte har flyttat på korgen sen jag var här sist. Så är det daglägg vänster där borta. Ja, när det står på samma ställe. Vi kör ett Essence. En Essence. Jag testar min foton igen. Snyggt. Ja, den kan nog kanske ha en linje framåt där. Här ser man om man har landat på sweet spot, vad man har kvar. Rätt uppåt. Robban ska nog försöka flexa en forehand, tror jag. Med sin konvikt. Nej! Där vill man ligga ungefär efter första. Mycket bra. Jag kunde inte heller hantera. Oj.
kan vara en svår uppåtputt. Och så lågt. Synd. Buggy. Kondisen är ju precis som den var när jag spelade här sist. Fast sämre kanske. Fast sämre nästan, ja. Par tre. Nej, hål tre. Par 4, 163 meter. Korgen står ju där borta. Det finns en del OB och grejer både runt om här, på andra sidan bäcken och där. Ja. Lite av ett signaturhål det här kan man säga. Ja. Väldigt fint. Jag provar en diamond. Det är lite motvind. Men om jag lägger den så bör den kunna flippa upp. Dra ganska kraftigt åt höger, sen fejda vänster. Vad fastnade den? Nej, den hoppar ner i bäcken. Gjorde den det? Den cutrollar ner i bäcken. Nej. Jättefin. Skit. Jag fiskar diskefiskepinnen med mig idag. Jag tänkte att Robban kommer garanterat kasta ner i bäcken på min tre. Min favoritdisk också. Ja, men den hittar vi. Jag ska också kasta ner i bäcken antagligen. Med min foton. Jag kör en forehand. Försöker gå i den luckan som är rakt fram där. Jag vill inte kasta för högt här när det blåser. Såg du vad som hände? Den stannar rätt ner, va? Tar vi en konvik på den, försöker lägga den så att den i alla fall landar på fairway. Skämtar du med mig eller? Ja, men tur att du kom igenom att den inte bara damp ner i bäcken igen. Ja, här är ju lite buskar i vägen, men jag försöker gå i den luckan där bara och ta mig framåt. Så gott det går. Snyggt. Thank you. Ja, då har Robban sin parputt här. Putt vet jag inte, men... för hög och för kort. Ja, men den sätter du. Ja, då kör Anders för birdie. Bra bid. Buggy. Bra layup. Par i alla fall. Fan, de har börjat rosta lite när man korgarna. Bra putt. Dubbel. Då är vi framme vid hål 4. Som är en par 4 på 200 meter. Först är det rakt fram över bäcken och sen svänger det av ganska mycket åt vänster. Och sen finns det ganska mycket OB där framme som man behöver passa sig för. Sen på andra eller fjärde kastet kanske det blir för mig, så kastar man över ett OB-område också för att ta sig fram mot green. Så att vi börjar med att försöka ta oss ner över bäcken helt enkelt. Kom igen då. Ja, snyggt. Såg du, det var en backhand. Wow. Grymt. Jag kör en backhand på konvikt. Eller en konvikt på backhand.
den kan bli bra. Eller så är den för skarp. Jag testar en foton på forehand. Oj. Aj. Ja, jag kastade i OB, uppenbart. Men jag ligger så jäkla dumt till så jag kastar mig framåt bara så att jag får en bättre linje. Eller så kastar jag OB igen. Då kastar jag mitt sjätte nu då. Nej. Har du tur så rullar den in. Jag studsar på OB-pinnen och ut. Jag kastar den för säkerhets skull. Hur många diskar ska du kasta? En till. Den borde ju vara safe i alla fall. Ja, jag gick i OB där. Så jag kastade en konvig på backhand för att försöka hamna där borta i cirkel. Sen är det OB bakom korg också. Och vatten. Ja, det är vatten bakom korg. In i skogen då? Ja, jag klarar OB-linjen precis. Så nu blir det mitt fjärde kast. 8, 10. Bra. Film this way. Snyggt. Boogie på mig då. Jag tror att det kan vara en 12 på mig. Det var nog fan med det jobbigaste hålet hittills tror jag. Någonsin. Men nu är vi på hål 5. Par 3, 92 meter. Väldigt rakt fram. Här får det bli en jade. Nej, den kattrobblar. Jag kör en essence. Den var också låg. För lite. Kicka ditåt. Tack. Snyggt. Nej. Det blir ganska bra ändå. Ja, jag undrar varför du sa nej. Den blir ju bra. Anders parputt. Bogey i alla fall. Par i alla fall. Så, hål 6, par 3, 103 meter. Nedför. Det ser ut som att det är ett öhål. Jag kör en judge, en putt. Vi kör en deputy högerdisk.
Och bäcken är ju över 103 meter, så det tror jag inte vi klarar av. Kan inte ha studsat över. Ni får se när vi kommer ner. Fan vad dåligt. Jag testar en Origin. Snyggt. Ja, Robban gick OB, så han spelar från dropzone. Vi får se om man kan få i den. Eller lägga sig väldigt nära i alla fall. Bra. Snyggt, Anders. En birdie. Behöver många. Många birdies. En boogie på mig. Då är vi vid hål 7. Front tee, par 5, 234 meter. Ganska rakt kast. Men det är OB på bägge sidor. Jag testar en Essence. OB. Kanske, OB:n går ut ganska mycket där, vi får se. Jag kör också en Essence, jag försöker hålla den åt höger för att den ska fejda in vänster. Det är mycket träd i vägen. Ja. Men det finns ändå luckor. Kolla vad bra. Så förbi ner, där då. Ner. Ja, snyggt. Ja. Oturligt nog gick Anders OB här. Men tråkig liten rull. Kastar jag med tredje nu då? Motvindskast in i U-svängen. Bra. Det var kort. Ja, men bra. Nej, men fan vad jag halkar på disken. Det spelar ingen roll hur mycket man torkar. Nej. Jag tror jag ligger ganska öppet i alla fall. Mitt femte då. Vuxet. Ja, det var inte så mycket annat att välja på faktiskt. Anders nummer 6. Kort. Skip. Det här är mitt parkast. Snyggt. För dubbelbogey. Aj, aj, aj. Åtta, va? En buggy på mig då. Det var bra på det hålet för mig. Ja. Hål 8, par 3, 132 meter. Det är OB längs hela högersidan och i vatten. Man vill ju hamna till vänster där, eller förbi vattnet. Men vi kör en konvikt på backhand. Den går ju i alla fall vänster. Den är bra. Jag klarar OB i alla fall. Jag testar en disk.
Jag tror att det är en Photon också, fast det är en Lab Second, så jag glömt av lite vad det var för något. Klarar nog vatten och OB faktiskt. Tyvärr så gick ju Anders OB här, så han hamnar ju på drop zone. Runt. Den är uppe i alla fall. Ja. Orka. Sitt. Parkast då. Åh, vad snyggt. Oj. Oj, oj, oj. Den var skön. Thank you. Det var stilig. Så, då är vi på hål 9. Par 3, 112 meter short tee. Det är 30-35 meter till upp till lång tid. Korgen ligger där framme. Lite OB där vid bäcken och så, men vi kör en konvik på forehand. Snygg turnover. Den är väldigt kort. Jag kör en essence på forehand. Läsaren tog i grenar. Ja. Ja, Anders gick OB tyvärr, så han får ta från dropson, kast nummer 3. Här är mitt kast nummer 2. Kort. Mitt femte nu då? Japp. Nej. Parkast. Snyggt. Sex. Så, då har vi avslutat front nine på 18 hål Alevit. Hur har den varit hittills? Ja, men kanon, fast lite kämpig. Väldigt kämpig, lite måste jag säga. Lite lost disk. Ja. Lite 18 OB på ett hål. Hål 5 kanske, 4. 4 var det nog, ja. Ja. Men det är bara, det är ju ren jävla dumhet. Ja. För att man inte bara spelar smart. Ja. Man spelar alla ballan. Men såna är vi. Vi tycker om att se naturen. Banan är ju så sjukt fin. Ja, det är den. Vi ska fortsätta på hål 10, så ni får hänga med på nästa avsnitt, så syns vi där. Hål 10 är gamla hål 1. Precis, och där så finns också en short tee. Och ett sjukt fint konstverk, också snidat med motorsåg. Det är fan sjukt. Ja, det är jättefräsigt. Ni måste verkligen komma hit om ni inte varit här. Ja. Det här är liksom en drömbana på det sättet. Så haka på nästa vända, så kör vi resten av banan. Kör vi back 9, häng med. Kan bara gå bättre då. Ja.